Grattis, Kenny Gren, till guldmedaljen i dummy stopping. Tack så jättemycket. Du har tävlat i mer? Dummy tying och dummy stopping på SM. Ja, och hur gick det i den andra grenen? Vi hamnade på en bronsmedalj med en träff. Två medaljer. Två. Ja. Startade ju kanon. Kan du förklara lite grann vad som skiljer sig i de här två grenarna? I dummy stoppingen så har du ju lassot helt löst då, vilket gör att du är tvungen att slå en så kallad dally. Det gör det ju hela mycket svårare i och med att i tajingen så har du ju lassot fast hela tiden i hornet. Så du behöver slå 1,5 varv runt hornet för att få kalven och åka av släden då. I tajingen så har du ju lassot fast i hornet, så har du bara fångat den så kan du i princip släppa repet när du fått den tajt. Okay. Så de skiljer sig lite grann. Och du är här på lånad häst? Ja, jag har haft lite otur med min, den har blivit halt. Och jag har förmånen att få låna Gavin Whitewaters Great Pine Lady. Som jag förstår att hon är på dopingbanan då. Så hon har presterat väldigt bra. Vi vann skandinaviska mästerskapet här. Det var Vadstena med henne i dopingen då, så att hon har gjort väldigt fina framgångar för att vara första året på dopingspåret då. Så att jag är väldigt nöjd med henne överlag i åren då. Ja, vad roligt. Så att hon är jättekul att rida. Grattis än en gång. Ja, tack så mycket.